Snyggt! Fan vad gött! Det var inte så tråkigt. Gött! Fan vad det blåste här då! Ja! Det var ingen mummi. Nej. Snyggt!
Snyggt! Vad bra! Inte lite backhopp eller? Ska vi se, då är det första testturen med turbon, det blir spännande. Det är bara en liten sväng men det är alltid något. Ja, glömde bort att jag har shorty. Thank you.
vidare. Snygg testkörning från mig. Om man kunde lägga någon wig här i svänget. Oh, man är slut. Det har varit en halv jävla flipp av det där.